i fjol än vad Djurgården gjorde. Skottet in för styrning. Oh, bit över. Från Rosén. Ska vi få något avgörande här innan ordinarie tid? Eller ska det bli förlängning i säsongens första match för de här två lagen? Precis, ja, här är det snyggt dribblat. Oj, vad läckert! Det är riktigt snyggt det där. Leksand gör 4-3. Och det är Pelins nummer som dukar upp för Dalalagets 4-3-mål. Justin Klust för första gången i Leksands tröja. Han spräckt sin nolla i blåvita dressen. Men det är ju Schelin som... Ja, han zigzackar sig fram. Han dribblar sig igenom här. En och två. Och så ytåt sidan. Och så serverar han i princip upp en kasse för Klus.